skull. Ni kommer att skapa massarbetslöshet, Mona Sahlin, med er politik mot basindustrin. Men vilken utvecklingspessimism som Jan Björklund uttalar sig nu. Sverige är ett av de länder i världen som har störst förutsättningar för att bygga ut det som verkligen är framtiden. Som är det förnyelsebara, som är bio, som är energieffektivisering. Vi har tekniken, vi har ingenjörerna och vi har också den obändiga tron och viljan. Ska vi kanske bygga ny kärnkraft eventuellt om 10-20 år? Eller ska vi idag satsa för jobben och klimatets skull? Det är möjligt för Sverige. Så sa Mona Sahlin också när hon var energiminister. För det var Mona Sahlin förra mandatperioden och då stängdes Barsebäck 2. Och precis allt det här som Mona Sahlin säger nu sa du då också. Och följden blev att importen av kolkraft från Danmark och Tyskland istället ökade. Precis just nu den här vintern så är det två av våra reaktorer som är avställda för renovering. Det betyder att vi just nu måste importera mycket kolkraft från Europa. Vi har fått köra igång 4 gamla oljekraftverk som av miljöskäl stängdes igen på 70-talet och 80-talet. De går nu för fullt. Mona Sahlin, två reaktorer är avstängda och du vill stänga av alla 10. Men vad... Ni har suttit nu i snart 4 år. Vad har ni gjort under de här 4 åren för att få energimarknaden och elmarknaden att fungera bättre? Vad har ni gjort för att elbörsen skulle fungera? Så att vi fick jag vill höra Göran Hägglund. Alltså det vi ska börja med att säga är att energitillgång till säker och billig energi är otroligt viktigt för ett land som Sverige. För välstånd och välfärd, för det handlar väldigt mycket om grunden för sysselsättningstillfällen i Sverige. Det handlar också om hushållens ekonomi förstås. Och är det så att man tillåter sig att vara naiv i det här sammanhanget, som jag menar att det rödgröna gänget är här, så går man in på en väldigt äventyrlig väg. Man kan inte tänka bort 50% av den svenska elproduktionen. Den finns där och vi behöver ersätta gamla reaktorer med nya som är mer effektiva, mer säkra för att säkerställa att vi har tillgång till energi. Annars hotas jobben och välstånden i Sverige. Man kan inte seriöst på ett seriöst sätt säga att man ska lösa dagens energiproblem med att bygga kärnkraft om 15-20 år. Det tar så lång tid att bygga ny kärnkraft. Vi måste lösa dagens problem nu. Och det kan vi göra genom att investera i energieffektivisering. Det är mycket mer lönsamt både för industrin, för bostäderna, för offentliga sektorn. Där har vi den stora möjligheten som vi kan genomföra. Och i vinter så visar det väl tydligare än någonsin hur osäker kärnkraften är. Det är bara hälften av kärnkraftverken som har gått för full kraft i vinter. Medan också osäkerheten finns på avfallssidan, det finns på brytningen. Vi vill ha säker förnybar energi. Det är bättre för Sverige i framtiden. Och det kan lösa problemen idag, inte om 20 år. Men det som är viktigt att säga, vi gör ju allt detta. Vi bygger ut det förnybara. Vi bygger ut elnäten. Vi underlättar tillståndsgivningen. Vi ser till att Svenska kraftnät bygger nät både inom Sverige, inom Norden och med Baltikum. Och vi mäter energiförbrukningen. Det som är nästa steg tycker jag, det är att vi ska gå ifrån månadsvis mätning till timmätning. Därför skulle vi införa det så att människor såg att om jag sparade lite grann på kväll, då skulle vi inte heller behöva ha samma produktion. Så att vi måste gå vidare med alla de här åtgärderna vi redan har gjort. Det här gjorde ni inte när ni satt och hade ansvar, men nu gör det vi det. Det görs alldeles för lite idag. En sån tydlig sak som ni inte gör som ni skulle kunna göra, det är att satsa ordentligt på småskalig elenergi. Skapa möjligheter för människor genom nettomätning eller genom fast pris att få igång mycket av den nya teknik. Det finns massor av bra nya tekniker när det gäller just elproduktion lokalt och småskaligt. Ni gör inte det. Ni säger till och med nej till er egen utredare och de förslag som han har kommit med om nettomätning i den proposition som ni är på väg med. Peter Eriksson säger ju en viktig sak, att det här handlar om långsiktighet. Och om man då, som ni vill, bara ska stänga ner fungerande kärnkraftsreaktorer och avstå från att ersätta dem, då är det så att vi fattar beslut för väldigt lång tid framöver. Vi behöver nu ha trygga, säkra förutsättningar för den som vill investera på det här området, med tuffa krav förstås. Och vi måste dessutom, som understrukits här många gånger, satsa för att det ska komma in nya alternativ som tillför också. Men det går inte att tänka bort kärnkraften om man vill slå vakt om välfärd och välstånd. Lars, håll dig kort. Göran Hägglund och jag, Maud Olofssons parti, var med i samma folkkampanj en gång i tiden mot kärnkraften. Vi hade väldigt goda skäl för det. Det är en osäker och icke-förnybar energikälla. Jan Björklund är en av de största kärnkraftskramarna vi har i det här landet. Ni kommer säkert att försöka påstå att vi splittrade olika frågor. Men
vilken enorm splittring mellan de som fortfarande på den borgerliga sidan ser att vi måste förnya energikällorna och gå i en annan riktning än de gamla. Och den inställning som Jan Björklund har som ju innebär ja till ny kärnkraft i nästan obegränsad omfattning. Men, tack så mycket. Vi klarar av att göra flera saker. Den rödgröna regeringen i Tyskland som tillträdde för drygt 10 år sedan med Schröder som kansler. De sa precis det ni sa. Låt oss stänga igen kärnkraften så fattar man ett program som börjar stänga en reaktor. Låt oss ersätta den här förnybart. Tack så mycket. Det räckte inte. Tack så mycket Jan Björklund. Vi lämnar kärnkraften där. Vi ska ta några kortfrågor nu som jag skulle vilja att ni svarar ja eller nej på. Den här månaden så har ju 27 vargar skjutits när licensjakt tilläts för första gången på 45 år i Sverige. Och då är frågan, är det rätt att jaga varg i detta land, Peter Eriksson? Inte ja eller nej? Licensjakt, alltså, inte licensjakt som man nu har infört. Det tycker vi är alldeles för tidigt. Det finns inte en sån stark stam idag. Nej. Och sättet som den här utfördes, men jag vet inte hur många tusentals jägare springer runt. Jag skulle vilja ha ja eller nej här faktiskt. Vi försöker få upp parten här. Ja, okay. Ja eller nej? Licensjakt på varg. Ja, det är rätt, men inte ja, som det gick ja. Till. Ja. Mm. Nej. Nej. Ja, det är rätt. Ja, det är rätt. Ja, det är rätt. Ja. Enighet här, inte enighet här. Vi tar en ny fråga. Den förra regeringen införde fritt inträde på statens museer, något som alliansregeringen sen tog bort. Och det är frågan om det här är en bra idé, man borde återinföra det. Fritt inträde på museer, ska det bli gratis. Jan Björklund, ja eller nej? Ja, om det finns råd någon gång i framtiden så gärna. Ja, Fredrik Reinfeldt? Nej. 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 Lars, ja. Ja. Av rädsla för terrordåd införs nu kroppsskanning på många flygplatser i världen. Varje passagerare röntgas för att se om man möjligtvis har något otillåtet under kläderna. Och vi undrar, behövs kroppsskanning på svenska flygplatser? Ja eller nej, Peter Eriksson? Det tycker jag är en säkerhetsfråga som vi måste lämna över till de som kan de frågorna bättre. Du ger inget svar alls? Om säkerhetsskäl bedöms så ja. Lars Ohly? Nej, jag kan inte bedöma det, utan det finns experter på sånt. Kanske vi har något blocköverskridande här. Någonting för kommentatorerna, de är eniga. Men jag vill ha svar här. Ja. Jo, nej men alltså, fordras det så är det klart att då måste vi göra det. Man önskar ju att det här inte hade behövt. Korta svar, tack. Nej, men det är samma sak för mig. Jag är väldigt emot det, men vi kan bli tvungen. Okej. Okay. Notera nu detta. Jag tror faktiskt Peter Eriksson har rätt. Och Jan Björklund. Jo, vi ska se om det blir en tendens vi skönjer här. Väldigt ödmjuk stämning. Mycket trevligt. Nu till något som vi kan föra lite mer skilda åsikter. Det handlar om arbetslösheten. I Sverige närmar den sig nu 9%. Och en grupp som har extra svårt att få jobb är flyktingar. För hälften av alla som fått uppehållstillstånd tar det minst 7 år att få jobb. Mm. Jan Björklund, ni gick till val på att minska utanförskapet. 7 år. Ja, nej, det är ju det som är det stora misslyckandet, att det har tagit så väldigt lång tid. Det är ju därför vi gör ett antal reformer nu som är viktiga. Det är två saker. Det ena som jag skulle vilja lyfta fram, det ena är att ansvaret för integrationen har hittills legat på kommunerna och på socialtjänsten. Det har varit ett väldigt omhändertagande perspektiv tidigare. Vi lägger nu över ansvaret på arbetsförmedlingen. Det handlar om jobb. Det har gått 4 år nästan. Ja, men, jo, men det tar de här reformerna är stora omläggningar, men de sker nu. Sen så det andra är, och det är också långt. Så det finns inget resultat än, men det handlar om en färdriktning som byts. Det är att för att få jobb och bli integrerad när man kommer hit så handlar det om att lära sig svenska. Och där gör vi också ett ordentligt lyft nu på svenskundervisningen för invandrare. Mm. Jag hade önskat att det fanns en quick fix, men det handlar om detta. Fokus på jobb, fokus på svenska språk. Lars Ohly, har du någon annan lösning eller vad säger du om det här? Jan Björklund har ju rätt att det är regeringens stora misslyckande. Det är verkligen regeringens stora misslyckande. Att arbetslösheten har ökat och för varje procent som arbetslösheten ökar bland arbetskraften så ökar den ännu mer bland utsatta grupper. De som står längst från arbetsmarknaden får ännu svårare att få jobb. Och ni river ner den offentliga sektorn, välfärden. 1500 lärare sades upp förra året, Jan Björklund. Var det nödvändigt? Var det bra för skolan? Det sägs upp folk inom äldreomsorg, inom sjukvården, inom förskolan. Det sägs upp människor inom inte bara privata arbetsplatser utan också offentlig sektor som spär på en arbetslöshet som redan är katastrofal. Där är regeringens stora misslyckande. Här behöver vi stora investeringar.